I samband med att jag har korta videosnuttar som eleverna ska se på så tycker jag det är bra att ha någon slags frågor i samband med det. Framförallt för eleverna för att de ska kunna själva se att de har lärt sig det jag vill att de ska lära sig. Inte egentligen för min skull. Och då ska jag visa en sak som man kan göra nu i Google Form. Så att om man går på appar, så finns längst upp till vänster och på Google Drive. Här tror jag att man måste ha ett Gmail-konto, en Gmail-adress för att kunna använda. Men det får vi kolla vidare på. Då kan man här längst till vänster skapa och skapa ett formulär. Och så väljer man någon slags layout här, så standard. Och så kallar jag den för språkfrågor. För att nu ska jag göra ett exempel med en fråga om bråk. Okej. En sak som kan vara bra att börja med det är att också skriva namn. Hur man nu vill ha det. Jag tar efternamn och sen förnamn. Och gör det som en obligatorisk fråga. Att eleverna måste svara på det så jag kan se vem som har svarat. Och så vill jag inte ha multiple choice utan jag vill ha text. Och känner jag mig klar med den så trycker jag bara på done. Så, jag har fått upp frågan där. Sen kan jag lägga till objekt och då kan jag ta en ny fråga. Och nu vill jag ha en multiple choice. Och nu ska jag ta en bråkfråga här. Nu kommer själva frågorna. Och då ska jag skriva vad kallas siffran som står under bråk. Medan skriver jag. Jag ska infoga en bild här också sen. Och nu vill jag ha flervalsfråga och så skriver jag alternativen här. Och då skriver jag säljare, lämnare och så skriver jag bråkform och blandad. Jag gör den till en obligatorisk fråga också. Och så trycker jag på done. Så nu har jag fått frågan där. Sen vill jag infoga en bild där. Jag vill visa det här hur det ser ut. Och då kan jag gå på lägg till objekt här. Och ta en bild. Men innan vi gör det så ska jag visa hur man. Jag vill få tag på den här bilden först också. Och då finns det ett bra ställe som heter Creative Commons. Där det finns bilder som är okej att ta. Då söker jag bara på bilder så kan jag vara upphovsrättsskyddat. Men om man går via den här Creative Commons-sidan så då hittar man fria bilder. Så då söker jag efter bråktal. Då kan jag välja vart ifrån jag vill söka. Jag vill söka på Google Image. Så då trycker jag bara Enter. Och så hittar jag här, säger han bra. De där vill jag ha. Så då högerklicka och spara bilden som. Nu har jag gjort det redan. Så att jag tar bara och går tillbaka. Jag sparar den på ett bra ställe. Ja, så nu lägger jag till objekt. Och så tar jag en bild. Och så ska jag välja en bild att överföra. Och då har jag lagt den här. Och kallar den för bråktal. Så den tar jag. Och då får jag upp min bild där nere. Och här vill jag inte ha, jag kan ha en titel på bilden om jag vill också någonting, men det behöver jag inte ha.
Så den där är jag nöjd med. Så trycker jag den. Och nu kan jag fortsätta lägga till frågor om jag vill. Men eftersom jag bara ska visa några, hur man gör, så då räcker det där för mig. Och då kan jag se hur formuläret ser ut live, om jag vill, här uppe. Så här ser det ut. Eleverna går in, skriver namn och väljer vad de vill svara på någonting där. Och sen trycker de skicka. Och så går jag ifrån den här sidan. Så här såg det ut, det jag höll på med. Och sen kan jag ju, till det här så får jag ett Excel-ark kan man säga. Om jag kollar på View Responses eller Responses. Om jag går till View Responses så då ser det ut så här. Och jag har inte fått några svar än. Men det kommer en tid när de har svarat eleverna, namnet och så svaret på frågan.